Idag tänkte jag prata om vad autism är, alltså diagnosen autism. Kanske har du hört uttrycket, kanske hört att någon har sagt att de har den här diagnosen. Men jag tänkte berätta lite om vad det är. Autism, det är en funktionsvariation som ungefär 1-2% av Sveriges befolkning är diagnostiserade med att ha. Diagnosen utgår från att man har olika brister eller svårigheter kopplat till socialt samspel och kommunikation med andra människor i ens omgivning. Eller så har man begränsade eller stora svårigheter i att man har repetitiva eller återkommande mönster i sitt beteende, i sina relationer, i aktiviteter eller i sina intressen. Men autism är en otroligt individuell diagnos och man brukar oftast diagnostisera dem inom olika nivåer. Från nivå 1 till nivå 3. Diagnosnivån får du utifrån hur stora svårigheter du har utifrån din diagnos. Innan vi hoppar in mer på vad autism är och vilka kriterier och vad som är vanliga symptom för en person med autism, så kan det också vara viktigt att påminna dig och alla er om att ha en diagnos definierar inte dig. Oavsett vad så är du och du är perfekt precis som du är. Så jag började bryta lite snabbt. Jag fick ett hårstrå i ögat. En katt skulle upp på någon bänk. Allting på en gång. Men. Nu tror jag att jag har fått ut hårstrået. Men ser jag lite gråtfärdig ut så är det ett hårstrå i mitt... Vad blir det? Vänstra öga. Som jag kanske pillar lite extra i så att ni vet. Så autism eller autismspektrumtillstånd. Det utgår från att man har begränsade eller stora svårigheter i det sociala samspelet. Och det kan visa sig på lite olika sätt. Det kan exempelvis handla om att man har svårt att veta hur mycket man ska dela med sig av. Eller hur mycket man ska berätta om exempelvis sig själv. Eller lyssna på vad andra skulle vilja berätta i ett samspel. Det skulle exempelvis kunna vara att barn kanske inte härmar vuxna när de står och ler framför barnet. Om den vuxna ler så ler inte barnet. Det kan också handla om att barnen heller inte speglar eller härmar andra barn i sin omgivning. När det kommer till vuxna med autism, då kanske det handlar om att det finns svårigheter med att veta hur mycket ska jag berätta nu i den här konversationen. Ska jag låta dig prata först? Hur ska vi hälsa på varandra? Det handlar om att det kommer inte naturligt med vad du ska göra. Utan många gånger behöver en person med autism aktivera den här förinlärda sociala situationen. Att säga, okej, vad är det här för typ av möte? Hur bör jag bete mig då? Och allt det här behövs krävas aktivt arbete i hjärnan. Att man behöver aktivt tänka till. Vilket gör att det kanske blir oftare lite mer svårigheter. Eller lite för långa pauser. Eller någonting annat. Sådana här små saker som motparten kanske uppmärksammar i samtalet. Och många gånger väcker det här otroligt mycket oro och osäkerhet hos personer med autism. För det första så ser den på personen att någonting kanske inte riktigt stämmer. Men man vet inte riktigt vart kanske man själv gjorde fel eller vart jag hade kunnat göra på ett annat sätt. Eller vet man ens om det faktiskt handlar om mig eller handlar om något annat. Men många gånger är man också väldigt medveten om att man har svårigheter och då blir det ännu jobbigare och det är större chans att man faktiskt misslyckas eller gör någonting knasigt en gång till. En annan sak som kan vara vanligt för en person med autism, det är att det kan finnas svårigheter i att upprätthålla, skapa eller bibehålla relationer. Oavsett om det handlar om till kompisar eller kärleksrelationer. Det skulle kunna vara att ett litet barn kanske har en väldigt tydligt intresse. Man kanske är otroligt intresserad utav hästar. Och man leker jättegärna den här leken som vi nu har testat oss fram till och lärt känna oss. Att jag är den där hästen och det här andra barnet är den andra hästen och vi är ute på ängen. Men när det här barnet utan autism föreslår att ska vi gå iväg till hoppbanan. Då kanske barnet med autism inte alls är med på den förändringen och tycker inte alls, finner inget intresse av att göra det. Vilket gör att barnet utan autism kanske inte vill leka längre för att den ville hoppa iväg och vara flexibel i sin lek. Men det var inte barnet med autism. Vilket gör att det kan vara svårt att bibehålla relationen. Det kanske går att skapa och det kanske är lätt att börja leka. Men att bibehålla den och fortsätta när det skiftar i hur man vill fortsätta leken. Det är där det kan bli svårt. Men det här är ett sånt här tillfälle som oftast är någonting man utvecklar med tiden. Och man lär sig hur man skulle kunna göra och lär sig att vara mer flexibel.
Inte alla, men för de flesta, lär sig vara mycket mer flexibla än vad de var när de var små. Hos vuxna så skulle det här kunna utspela sig genom att hur mycket ska jag smsa en person som jag kanske är intresserad av? Eller vad gör jag efter den där första dejten? Det är självklart saker som vi alla sitter och brottas med. Men det blir påtagligt för den här individen för att det kan vara svårt att veta. För man, många gånger har man ju också byggt upp sin kunskap på kanske vad kompisar har sagt, filmer. Och många gånger speglar inte det exakt vad som kommer ske i det aktiva mötet, att du och jag möts. Så när din partner som inte har autism är flexibel i hur mycket ska vi ha kontakt, hur mycket är någonting du borde göra, hur mycket ska jag göra, och vad önskar du utav mig i en relation? Det finns massa små saker som gör att det kan bli svårare att läsa av situationen och göra flexibla lösningar för att hantera dem. En annan svårighet som personer med autism kan ha, det är den här icke-verbala kommunikationen. Det kan vara ögonkontakt, det kan handla om kroppsspråk, mimik i ansiktet. Det kan handla om gester, hur man rör sig med här armar och ben. Om jag lutar mig inåt eller om jag lutar mig bakåt, ser jag avslappnad ut. Hos barn kan det här oftast visa sig att man har ett ointresse eller ser inte vinsten med att titta någon i ögonen. Och det här kan också bestå hos en person som är äldre, men det behöver inte betyda det. Det kan vara så att det känns som att man, när man tittar någon i ögonen, så är det som att man borrar ner sig i den andras djup. Det kan vara att det blir alldeles för emotionellt påfrestande att titta någon i ögonen. Medan för någon annan kan det vara att det finns inget intresse av att titta dig i ögonen. Varför ska jag titta i ögonen när det flyger en fågel här borta? Så det handlar om så många olika saker. Men just det här icke-verbala kommunikationen, oavsett hur den utspelar sig, handlar det även här om att personer med autism behöver aktivt lära sig in vad de här olika gesterna betyder. Så det som kan komma naturligt för någon utan autism kommer inte automatiskt och naturligt till en person med autism. Och hos många vuxna så har man oftast utvecklat många av de här förmågorna. För det här är också någonting som är ganska tydligt. Man kan också lära sig vad ansiktsuttryck och gester, vad det skulle kunna betyda. Men många gånger hos vuxna så har de övat in så pass mycket strategier att det kanske bara är de här små, små, små subtila situationerna där det faktiskt märks den här svårigheten. Svårigheten kanske finns där, du kräver så mycket energi för att komma ihåg alla de här olika strategierna. Men det kanske fortfarande är små, små avvikelser som personer i omgivningen märker av. När det kommer till repetitiva, så här upprepande beteenden, det kan handla om att man gör någonting med fingrarna eller knäpper med fingret eller slår mot låret eller stampar med foten eller något sånt där. Det är också någonting som kan vara vanligt för en person med autism. Det kanske är vanligt för en person med andra diagnoser också, såklart. Men just för autism så kan det vara ett sätt att distrahera sig från de här stora starka sinnesintrycken, de här hörsel, syn, att man nästan måste stänga av lite, stänga ner lite och fortsätta med sitt pysslande bara för att distrahera sig. Det kan också handla om att man återupprepar ord. Det kan vara att man tycker om att säga ett visst ord eller vissa meningar. Om det skulle kunna vara olika maträtter. Köttbullar, pasta carbonara, lasagne eller något liknande. Och man återupprepar det här. Gång på gång på gång. Det är också vanligt att personer med autism har svårt för förändringar. Det finns egentligen väldigt få människor som uppskattar förändringar. Kanske att man inte har problem med det. Men många gånger så har man svårt att helt ställa om till ett nytt sammanhang och situation. För en person med autism så är det här extra svårt. Eftersom den här flexibiliteten som jag nämnde tidigare, den här möjligheten att hoppa på någonting nytt och fantisera fram någonting, det krävs otroligt mycket att bara vara här och nu. Att om vi då drar mattan under fötterna och säger att fast idag ska vi åka på en utflykt. Eller idag ska vi möta den här personen. Och så var du inte förberedd på det. Och att veta att jag alltid äter lunch klockan 11.00. Det skapar en sån mycket större trygghet. Och sen så maten är försenad till 12.30. Det kan påverka resten av dagen för att det har liksom rört till det i huvudet. Samma sak här som med så mycket annat, det här är individuellt. Det är jätteolika. Så det här är lite information om autism.
Tack så jättemycket för att du har tittat idag. Jag hoppas du får en superfin dag. Lämna gärna en kommentar om du har någonting mer du vill tillägga om autism. Ha det så fint. Hej hej!